ganska ny med ungdomsmatcher. Men jag har kört massa diplomatcher som jag har vunnit och förlorat. Men nu tänker jag satsa på SM 12 december. Och förhoppningsvis blir det guldmedalj. Och förhoppningsvis också heavyweight. Och Koder, Angers boxningsklubb då, vad betyder den för dig? Den betyder allt. Det är en del av mig, boxning. Det är min hobby, det är min fritid, det är min sport. Det är det enda jag tänker på nästan. Är jag hemma så kollar jag på boxningsmatcher. Jag kör boxning, jag spelar boxning. Det är allt för mig. Fredrik Jarl, P4 Göteborg.